Igår så spelades ju den första semifinalen i fotbolls-EM mellan Portugal och Wales. Och ikväll då smäller det rejält när värdnationen Frankrike ska ta sig an Tyskland. Och med oss på plats i Frankrike finns Patrik Ekwall. Hur är reaktionerna efter gårdagens första semifinal, Patrik? Ja, den var ganska lugnande, åtminstone bland de portugisiska spelarna som nu tagit sig till sin första EM-final sedan 2004 när jag träffade dem efteråt. Glada, men ändå en sansad glädje på något vis. Och här i Lyon har man vaknat upp till en helt vanlig morgon och ser fram emot det som händer ikväll, som är i Marseille, som du sa, Frankrike mot Tyskland. Den stora grejen i EM för fransmännen åtminstone. Ja, hur går snacket inför den matchen? För det är två stora nationer som möter varann. Ja, det går väldigt mycket. Du vet, sporttidningen L'Équipe har idag 34 sidor inför matchen och det spekuleras en hit och en dit. Det är klart att det är det som många vill kalla för någon sorts moralisk final, eftersom man alltid har pratat om här sen efter åttondelsfinalen att det funnits en svag sida, den som Portugal nu har gått hela vägen till final från, och en starkare sida där ju Italien, Spanien, Tyskland och så vidare nu Frankrike finns. Att det finns många som menar att det där skulle vara den moraliska finalen, så att förstås otroligt stort intresse här i värdnationen som ju vill se sitt land ta sig hela vägen till finalen på söndag på Stade de France. Ja, om du skulle få önska då, vilken motståndare ser du helst Portugal få möta på söndag? Här önskas ingenting. Här jobbar vi. Nej, men jag menar, vilken blir den bästa fotbollsfinalen? Jag förstår vad du menar. Ja, egentligen så är det nog lite hugget som stucket. Ska man önska någonting så kanske man vill önska en hemmanation i final inför sin hemmapublik. På det viset, det brukar alltid bli lite bättre om man ser tillbaka på de finaler som man har varit på. Sen är det ju två otroligt starka fotbollsnationer, både Tyskland och Frankrike. Och det är nog, som sagt, låter lite tråkigt här, men det är lite hugget som stucket. En liten önskan kanske ändå om att det blir en större fest på något vis om Frankrike går till en final i Paris än om Tyskland gör det. Ja, där fick vi ju önska lite grann. 21-0 i avspark i alla fall i Marseille, Tyskland-Frankrike.